Här kommer han ju. Där välkommen. Välkommen hem. Ställ dig mitten. Jag kör på lite sås här. Ja, det är jättetrevligt. Du ska veta att vi uppskattar det oerhört att vi kommer och såsar här. Här får du en mikrofon. Sista skulle såsa vill jag någon halv lite sås var. Ja, men det är så är vi. Vet ja. Du får vara här i mitten. Ja, det är inte riktigt en halv liter, men det får räcka. Anders får börja äta. Johan, är du nöjd? Ja, jättenöjd är jag. Hur många gånger har du gjort den här rätten hemma? Fyra. Fyra gånger? Ja. Ja. Vad var det som fick dig till att ta beslutet kring att göra just den här komponeringen? Ja, jag står fast vid fräscha smaker. Jag är inne på lite samma spår som förra året. Och det gick i vägen. Ja. Jag gillar det. Det är fräscht och härligt, gott. Man ska bli sugen på en tugga till. Mm. Det känns lite grann bara genom att titta på din rätt att du lägger mycket liksom mycket energi på att se till att behandla råvarorna med allra största respekt. Ja, men vad skulle alla grönsaksleverantörer göra annars? De från Nugglar, de hade ju grina om man bara hade kastat på grejerna eller misshandlade. Men det är ju så här att alla kockar jobbar ju inte likadant. Men det som jag tycker är intressant här är att man kan verkligen se på tallriken att du har den egenskapen. Att du vet exakt hur du kommer till det perfekta resultatet. Ja. Anders, du får väl... Jag häller på till dig, Erika. Tack. Det är min tur nu då. Det har varit en soppa, men ja. Ja, men det är... Jag vet att det inte var en soppa från början, så det är lugnt. Ja. Det är det som är det som binder ihop hela rätten. Nej, jag tycker det är fantastiskt härliga smak. Väldigt mycket havssmak är det. Man känner det friska från ostronet, sejen. Du har en härlig syra från tomaten. Ja, även örterna tycker jag är lite skjuts på vägen. Som ostronbladet, där måste man få med. Har ni smakat det någon gång? Mm. Det är superhärligt. Isörter med lite så här dagget. Ja, jag tycker jag är jättenöjd. Såsen, berätta lite om såsen. Som jag slår på så mycket nu av musselbuljong. Den vill jag ha lite, ja men inte så här uppsmörad och tjock, för det är ju fänkålspuré i, och när man spiller på det där då blandas allting, och ja, jag tycker den blir en härlig kombination. Och får med någon sotad purjolök, syltad fänkål och sejen, då, ja, egentligen skulle man bara kunna ha haft det. Du ser ju Rickard äter med stor aptit, och det är ju otroligt positivt tecken. Är du orolig för att det är någonting i den här rätten som juryn kan tycka att tveksamt? Ja, jag vet inte. Inte så där exakt. Alla tycker väl olika. Vi får se. Du gjorde ett väldigt bra resultat förra året. Du var med och kämpade in i det sista. Ja. Hur tänkte du nu då när du gjorde den här rätten inför detta året? Då är det, du nämnde lite innan, Fricka, där... Du ville köpa samma spår, samma raka smaker. Ja, fast nu var det... Min förra årets semifinalrätt, då hamnade nästan min, då hade jag en rulle på gös, och den la jag nästan först på tallriken. Och det lärde jag mig nu då, att fan, det är väl bättre om huvudproteinet kommer nästan sist. Så nu hann jag ju lägga lite grönsaker och sånt där och bara på med sejen, toppa med ostron och örter liksom. Sen är det ut. Mm. Fortfarande varma tallrikar och varm mat liksom. Så. Du startar ju i sista hitet här nu. Har du hunnit kolla lite på dina konkurrenter? Nej. Jag käkade frukost här, sen gick jag upp på hotellrummet, sov en par timmar till. Sen gick jag iväg till bilen och nej, jag har inte kollat. Jag hörde någon som sa att det gick jättebra och någon som var lite missnöjd. Men ja, vad fan. Man ska inte bry sig så mycket. Det är mig det handlar om. Absolut, ja. Absolut. Och vi har ju smakat all maten och... Absolut kommer det bli det tuffaste året för juryn någonsin att plocka fram en vinnare här. Ja. Det är jag övertygad om. Vi tycker att all maten då så här långt håller väldigt, väldigt hög standard. Och så gör även din rätt. Ja. Mm. Stort grattis. Och som sagt, vi håller alla tummarna och kör så det ryker. Ja, det ska vi. Det var perfekt uppladdning. Var på applåd till Johan Backeus! Ja.